Fantastisk. Vi ska fortsätta med en låt som är från vår nya skiva The Shadow Theory. Och det är faktiskt en av mina favoritlåtar. Och jag tänkte så här, vi ska göra den, att det här kan bli grymt. Det är live. Det är bara ett ord som ni behöver veta. Ett enda ord. Amnesiac! Amnesiac! Yeah! Yeah!